Så, nu är alla loss. Nu ska jag se om jag kan få ut lagren enkelt. Eller om jag ska låta dem ligga i frysen en stund. Inte så dåligt. Så. Glapp då. Jo, den här som är glapp. Så. Det här är inte heller superbra. Jag hittade ett annat hjul. Jag tror att det här är från Stiga Villa eller något sånt. Men det lagret är lite dåligt. Men det går att byta lager, så att jag ska se om man kan byta ut det här. Eller rikta det här. Kanske att den här bara behöver lite kärlek. Nu ska vi ha till middag då? Jo, lite kul lager kanske. Vi har ett litet problem, och det är att det här lagret har skurit. Och då börjar ytterbanan, den delen som jag snurrar på nu, att snurra. Och då förstör den lagerhuset. Ni förstår att det har, så att säga, snurrat här. Man kan också se att det är helt nött här också. Så när man inte gör service på grejerna i tid, då blir det dyrare än att bara byta lager. Okej, den här har ju legat i frysen ett par dagar som ni ser, så den är väldigt, väldigt kall. Det jag gör då är att jag tar en av skruvarna ifrån knivarna. Knivarna sitter ju här. Och sen skruvar i det och så på med en avdragare. Och det här fungerar inte om man inte har frysit in de här innan, för då sitter det så hårt. Ska vi se. Nu vill vi ha bort den delen. Sen bort med den här lilla kilen här. Nu kan vi se att det här lagerhuset faktiskt ser okej ut. Det är inte skadat här nere. Så om jag tar i axeln och drar så här, så kan jag inte rucka på lagret. Eller åtminstone den här delen. Så då kan jag fortsätta vidare. Ta den här. Och den var rätt som storlek.
om de här sitter väldigt hårt, då kan man strunta i att ta bort dem. Och så kan man knacka ur axeln bara åt det hållet och sen sätta ihop allting som en enhet. Nu skulle jag vilja få bort de här vingarna som är en slags ventilator här. För jag tror att de kan ge lite obalans. Eller? Nej, vänta. De ska nog se ut sådär. Okej. Okay. Vi ser vad som händer. Vi struntar i dem. Jag vill inte skada dem här, så jag ska inte dra någon mer. Och det är ju egentligen inte fel på den här delen, utan jag ska försöka få ut axeln här bara så jag kan byta lagren. Så vi sätter tillbaka den här. Lite smörj. Den här skruven blir oftast väldigt förstörd, så jag skulle nog inte använda den någon mer om jag har gjort det här. Som vanligt så är det bara nedre lager som är dåligt. Det är där de mesta fukten kommer in. Det här är bra. Det här behåller jag. Plocka ur det. Det nedre lagret är bara att knacka ur, inget problem. Ja. Jag får inte glömma de här. Det har rört sig. Knackar ihop det här. Man vill egentligen inte ha tryck på lagret eller på lagret genom kulorna. Och det blir så när jag lägger i den här axeln igenom. Men det får bli så den här gången i alla fall. Det man vill är ju att när den här knackas på nu. Eller när jag trycker på den här. Då ska jag knacka uppe på på ringen här, inne i ringen, så att den glider på axeln. Egentligen ska man ha en press, det är det bästa. Nej, idiot.
Ja, superbra. Sista spindeln. Och jag förväntar mig att den här är lika dålig som den första. Men vi får se. Alltså ibland, man gör saker och man vet precis innan man gjort det att det här är en dålig idé. Och ändå gör man det. Jaja. Jag lägger ihop det bara så här så kan man göra ihåg ordningen sen. Nu har vi frågan då. Ser du hur lätt den ramlar ner? Det här är inte okej. Den kommer att röra sig där och låta illa. Trist. Ja, gör vi kväller. Det här är inte rätt metod. Men jag vill klippa nu i helgen. Och de här två kostar ungefär 1000 kronor tillsammans. Så, därför ska vi testa lite kemisk metall. Här emellan. Och se om det funkar. Alltid när man gör såna här fullagningar så måste man tänka på konsekvenserna. Om det här går sönder, vad kan hända då? Jo, då kan det här börja glappa. Kniven kan börja vibrera och låta illa. Kan någon dö? Nej, antagligen inte. Kan någon skadas? Nej, troligtvis inte. Jag har kört med den här så här. Det som kan hända är att den glappar upp ytterligare och att jag får köpa nya sådana här och antagligen nya lager. Så det blir några 100 kronor till kanske om jag ska reparera på rätt sätt. Så därför tycker jag att det kan vara värt risken att prova. Och det är alltid kul med lite experiment. Allting är ihopsatt. Jag knackade ihop här lite grann. Så att den här är faktiskt inte så glapp längre. Men det är väldigt tunn aluminium här. Så att
Jag måste göra någonting mer än bara knacka ihop det här. Det fanns två sätt att blanda det här. Antingen, ja, vad stod det? Man kan ha det som en vätska, det är den här. Antingen har man den som en vätska eller så har man den som en pasta. Och då ska vi se, om man vill ha den som en vätska, lite tunnare, vilket vi vill ha här. Då ska man ha tre delar vätska, ja. Det är den. Med en del metall. All right. Och jag har gjort rent och ruggat upp allting så gott det går. Så vi får prova hur det går. Det här är ju jättesvårt att måtta upp. Vi gör så här. En del pulver. Två delar vätska. Och det här utrymmet är väldigt väl ventilerat, vilket jag tror är viktigt. Kanske går rätt bra. Ser det? Åker faktiskt ner här i de här gångarna som jag har skapat. Jag tar lite här också. Inte åker in i laget. Börjar klia på min arm. Tänkte shit, nu har jag fått någon allergisk reaktion. Så gav på att det var en mygga där nyss. Är det rakt då? Superduper rakt är det. Det jag försöker göra när jag slipar är att hålla samma vinkel som det var från början. Och försöka få bort om det är några kraftigare jack eller något sånt där. Och jag vill också bara slipa på en sida så att det blir en... Den skär av så här istället för att det blir en trubbig spets. Och man kan se det är lite kapat här, men det är inte så farligt. Så... Ja.
Och när jag slipar så är jag inte för länge på samma ställe, för då blir metallen väldigt varm och då kan den bli extra spröd. Och det är inte bra, för då kan den gå sönder sen när man klipper, om man träffar någonting lite hårt. Utan snabba drag låter svalna mellan dragen, och det behöver inte bli som en knivvast, för det blir ändå lite sämre skärp ganska snabbt. Nu har de här fått härda i flera dagar, så nu sätter vi ihop det här skräpet och ser hur många minuter det håller. Den här kniven, den slog emot här, och jag tror att det berodde på att det var väldigt dåliga lager i den här spindeln. Men jag ska ge den lite kärlek här i alla fall. Det var ett ganska avancerat system med fjädrar och saker som, och vajer som gick bort till den här. Men jag tänker att jag har bara satt en sån här så låser den. Okay. Öppna och få in den där. Måste få den här som sitter här inne, det är som en liten vad ska man säga, ett fäste som ska in i den här underdelen här. Och då tror jag att jag måste använda de här. Mm.
jag behövde inte alls den där. Okej, det där verkar ju funka väldigt bra. Jag ska klippa hela gräsmattan och förhoppningsvis så håller den här fantastiska lagningen som jag gjorde. Men det får vi se. Det är fortfarande någon typ av brummande ljud. Och jag misstänker att det är den här remmen som skapar det ljudet. För att det ska egentligen sitta en fjäder här som spänner den. Men nu sitter den med någon fast spänning och jag vet inte om det funkar så bra, så jag ska prova att experimentera och släppa lite på den och dra åt den lite och se vad jag kan komma fram till. Men den klipper och det låter helt okej, så jag är väldigt väldigt nöjd. Det är så skönt med det här breda klippdäcket, man ser precis vart man har det och man kommer åt väldigt bra, så än så länge väldigt nöjd med den här klipparen. Så, det här var kanske inte en av mina mest seriösa lagningar, men ibland så måste man göra så också, man får testa lite nya grejer. Och ja, jag hoppas ni tyckte om det i alla fall.
Hela gräsmattan är klippt. Hela gräsmattan är klippt och det verkar faktiskt hålla. Om jag känner på kniven här under så är det inget glapp där. Och inte här heller. Så so far so good som man säger på engelska, men ja, fantastiskt om det funkar. Jag har kört upp på de här ramperna och bara blåst av det värsta gräset under. All right. Syns senare. Hej då.